Ja, det är så här vi har lärt känna honom som vår främste tolkare av den skruvade svenska medelåldersmannen. Percy Nilegård till exempel, eller som Fredde i Solsidan för att ta ett annat exempel. Men nu har han faktiskt adderat en ny medelålders manlig karaktär till sin fantastiska pariett. Och han gör succé i rollen som Ove i En man som heter Ove. Vi ska se ett klipp från föreställningen som går på Rival i Stockholm just nu. På måndagen så kom jag med broschyren för en ingenjörsexamen. En brevkurs. Den skulle ta 2 år. Jag examinerade kursen på 6 månader. Och sen en till. Och en till. Och sen fick jag arbete på byggnadskontoret och blev kvar där i mer än ett tredjedel sekel. Var aldrig sjuk. Jobbade hårt. Köpte ett tvåvåningsradhus i ett nybyggt område i skogen. Hon ville gifta sig. Jag friade. Hon ville ha barn. Jag kunde väl gå an. Och knappt 40 år senare så finns det ingen skog runt huset längre, bara andra hus. Och en dag låg hon i sjuksängen, höll mig i handen och sa att jag inte skulle oroa mig. Det var alltså ett klipp från föreställningen En man som heter Ove som bygger på Fredrik Backmans succébok. Och vilka fina recensioner du har fått. Grattis till dig, Johan Reborg. Tackar, tackar. Det måste ju ändå vara skönt. Ja, gud. Ja, att folk gillar det man gör. Ja, det är ju väldigt skönt. Det har varit ett jättelångt arbete med den här föreställningen. Och väldigt osäkert, i alla fall från min sida, hur det skulle tas emot. Varför då? Därför att det var... Ja, alltså boken är ju väldigt omfattande och jag har ju fått skära ner den väldigt mycket. Och liksom ta ut essensen i boken och man gör val. Och sen formen, att jag gör alla roller. Och så. Det finns ju ingen pjäs, utan vi har gjort pjäsen också. Så väldigt skönt. Hur länge måste man förbereda sig när man gör en sån där enmansföreställning? Mentalt så har jag förberett mig ganska lång tid innan man arbetar. Så från att vi fick okej att göra det så börjar ju ett frö och sås så där i huvudet och man tänker hur det ska bli. Och sen så är det ju en process när vi liksom manuset börjar växa fram och men vi började repa rent där aktivt i december. Så då var det ju... Men då var, fanns det ändå, det finns ändå grundarbete som man gör lite innan. Så där. Att det måste ligga och jäsa lite grann ja, inom dig på något sätt. Jag är ju långsam. Det är min grej. Jag gillar inte snabba... Att det ska vara få något nu och göra som 3/4 här. Utan jag gillar ju att gå och fundera. Du kör inte David Hellenius-style? Nej, jag avundas de här som bara... För fan, vi kör honom identifierar mig på och sen bara färdigt. Jag förstår inte hur man gör det. Nej, men jag måste gå... Jag är ett långkok. Så är det. Du berättade ju att även om föreställningen bygger på boken så har ni fått sortera och rensa lite grann. Ja. Vad skiljer boken från föreställningen? För boken har ju väldigt många läst. Ja, nej, men det är... Alltså, de som har läst boken och sett föreställningen tycker att den liksom... Att det är rätt i boken. Så man upplever inte att man har... inte vad jag har förstått i alla fall, som att vi har ändrat någonting. Men vi har ju tagit bort sidospår och sånt som jag tycker man kan berätta ändå genom att jag gestaltar saker. Mm. Så i text så måste man kanske berätta om i detalj hur Ove beter sig. Medan jag kan göra vissa saker som säger samma sak, bara genom gester eller sätt att förhålla mig till människor. Så man har ju en annan möjlighet när man spelar att visa på känsloregistret. Då behöver man inte säga dem i ord hela tiden. Så att vissa saker kan jag säga ändå. Så att säga. Hur skulle du beskriva Ove? Ja, alla som har läst honom har ju sin version. Jag har förstått på Fredrik Backman att man ska akta sig för att uttala sig om Ove. För han får ju brev själv från folk som korrigerar honom. Ja. Nej, men han är ju... Jag tänker att han är en... Han är någon slags representant som lever kvar från Sverige som var liksom ett producerande land. Där vi liksom hade våra bilar och fabriker. Och nu är vi mera tjänster. Vi har ju förändrats som Sverige. Där han är någon slags, ligger i ett glapp där. En gammal typ av svensk folkhemskille. Och som uppfattas som en sur, surtrött surgubbe bara. Men som man... lyfter lite på och ser vad det är som orsakar att folk är på ett visst sätt. Så det är ju den stora grejen med den här föreställningen. Att den är som ett liten resa in i honom. Och det finns förklaringar till saker och ting hos folks beteenden i största allmänhet. Mm. Vi ska titta på ett till klipp från föreställningen. På natten
så väcker kattskrället mig minst ett halvt dussin gånger. Den kryper helt respektlöst bara upp i sängen, men jag sparkar ner honom, ja. På morgonen så sitter han mitt på köksgolvet med ett uttryck över nosen som om jag vore skyldig honom pengar. En sak ska du ha väldigt klart för dig. I det här hushållet lallar vi inte omkring som någon slags konsult och förväntar oss att sparvarna ska flyga rätt in i munnen på oss. Du får följa med du på inspektionsrundan. Jag öppnar en burk tonfisk åt honom. Det skulle bli ett jädrans liv på Sonja om jag lät den svälta ihjäl. Jag dricker mitt morgonkaffe. Sen har jag saker att göra. Vi pulsar fram i snön. Fram till Sonjas grav. Borstar av snön från gravstenen. Har med blommor. Rosa som hon tycker om. Katten sjunker ner med baken i snön. Det här kattskrället, han bor hos oss nu. Han höll på att frysa ihjäl utanför huset. Nej. Det är inte jag som har haft sönder honom. Han var redan trasig när han kom. Jag saknar dig. Jag känner något mjukt mot armen. Katten har lagt sitt huvud i min handflata. Så när man ser när man läser boken så är den är väldigt komisk. Man skrattar mycket åt det. Men det är ju också som man känner i den här scenen mycket tragik i det. Det är ju sorgligt på något sätt. Hur håller du den balansen? Den hålls... Alltså det är ju... Det är ju väldigt mycket skratt i föreställningen. Nu har vi valt två partier här som inte är så mycket skratt. Men jag försöker variera. Det är en väldigt varierande föreställningen. Det finns... Skratten ligger ju i någon slags igenkänning av beteendet hos honom och som man känner igen från sig själv men också från andra människor. Och, så det är väldigt mycket skratt i föreställningen, men jag söker inte efter det utan jag söker efter att förklara honom och tar ut de svängarna ner i hans privata rum ganska ordentligt. Men jag tycker att det blir intressantare då också. Och skratten blir också... Det blir andra skratter. Det är mera... Folk skrattar inte bara, de sitter ju och snyftar också. Så det är väldigt mycket känslor i föreställningen. Men jag tycker att den ska vara så. Den ska vara som en berg-dalbana. Som jag tycker boken också är. För jag upplevde inte boken som en skrattpiller. Jag tyckte att den var väldigt gripande. Att det var det som var det starka i boken. Men både och, att man ändå kunde liksom... Ja. Brista ut i någon slags gapflabb samtidigt som man balanserar det med det där. Jo, men det finns ju sådana scener här också som jag gör som är sådana. När vi är på sjukhuset och det är massor av ställen. De skrattar ju mycket åt saker han gör och låser in journalisten i garaget och sånt där. Så det är ju, det finns ju det också. Men det hade varit fel att göra en föreställning och bara gå efter skratt. Mm. Då hade jag inte varit trogen i den här boken överhuvudtaget. Så det känns helt främmande. Du, det här med din scenskräck, det har jag pratat lite om den här morgonen. Hur du överkom den, det måste du få berätta själv. För det är ju ganska okonventionellt sätt att överkomma sin scenskräck på, va? Jag vet inte om du syftar på att jag helt enkelt ställer mig på scen väldigt, väldigt mycket. Ja, och körde någon slags stå-upp-turné. Ja. Men jag måste vara det läskigaste man kan göra om man har scenskräck. Men om man har lärt sig det, då kan man nästan hantera vilka situationer som helst som händer på en scen. Jag gjorde det. Jag började köra stand-up för att liksom tänka att jag ska inte bli en sån som går och kräks innan jag går upp på scenen. Utan jag vill bara kunna gå ut och känna att jag är helt bekväm där. Sen ska jag villigt erkänna att det är väldigt stor skillnad att göra en sån här föreställning än att göra en stand-up. Det känns ju som att man... Att de följer varenda rörelse och blinkning jag gör. Så jag kan inte göra någonting som inte kommunicerar berättelsen. För då blir det konstigt. Medan sin stand-up kan man ju ta in folk som kommer sent och sådär. Men det har funkat så tillvida att jag blir ju sällan så att säga, ställd på en scen. Det skulle ju vara om publiken börjar komma upp och pissa på scenen. Så här, kanske jag, då skulle jag väl reagera. Känna att hör du, det här känns väl lite, kanske lite väl jobbigt för mig att hantera. Men... Det var lite som vaccin för dig att sticka ut på det där, för då kände du att du ingenting kunde... Ja, men man vänjer ju sig vid saker. Och jag ville verkligen inte komma in i att man uppträder så sällan så att man blir så nervös för det. Så innan den här föreställningen, jag har ju kört en stand-up-turné ett år här innan.
Och jag tänker att det var en bra uppvärmning också för att göra den här föreställningen. Vi har ju pratat en del om att du spelar ofta den medelålders mannen i en något skruvad version. Men du har faktiskt spelat kvinna också. Ja. Vi måste hinna med det här klippet. Det är Morran. Samtidigt så tvingar de oss att flytta härifrån så småningom. Känns ju konstigt, för nu har vi råd att bo här. Titta på toaletten, den är alldeles trasig den. Sprucken här. Jag tror att Tobias som haft sönder den. Han är så hårdhänt med ringen när han har kissat då. Tobias, toaletten är alldeles trasig, den är sprucken och så går det inte att spola. Va? Det går inte att spola på toaletten. Ja, men vi på kranen, häll i lite vatten bara. Hur ska det hjälpa då? Det är slut på vattnet. Det kommer ingenting från kranen, eller om jag vrider fel här. Oh, fan, det är bara hälla in någonting som rinner. Jag måste ha en kar, ja. Går det att filmjölk i toaletten? Kolla, där har jag letat efter. Du måste ju komma ihåg var du lägger sakerna. Titta var det rinner nu här. Morsan, du, vi får borra efter vatten. Det där är ju faktiskt väldigt roligt. Det var ett klipp från Morran och Tobias alltså. Hur är det att spela kvinna? Är det annorlunda? Nej. Den här kvinnan är lite speciell, får man säga. Hon är speciell. Nej. Nej, men man hittar en karaktär som man trivs med, så spelar det liksom ingen roll. Det där går per automatik när man väl är i mål så att säga med figuren. Så det är väldigt roligt. Jag tycker det är kul att spela kvinna däremot. Eller kvinna. Jag är inte så jättekvinnlig, men... Kvinna eller vad det nu är. Eller vad det nu är. Ja. Jag såg faktiskt en rolig grej på din Twitter igår. Att det var någon som tyckte att Morran och Tobias borde leda Melodifestivalen. Ja, det vore bra det. Jag undrar om de skulle ha tid med den programtiden när Morran ska stå långsamt och leda. Och röka konstant. Och röka konstant, ja. Ja. Men skulle du kunna tänka dig? Som Morran? Ja. Jag vet inte om det skulle gynna det här programmet. Jag vet inte det faktiskt, men... Vi får se den dagen de frågar om Morran ska vara programledare. Då får jag får ta och fundera. Vi kanske har sått ett frö helt enkelt, Johan. Ja, kanske det. Tack för att du kom hit och berättade. Tack och själv. Fortsätt lycka till med succéföreställningen. För tack den går ju vidare. Jajamän. På Rival i Stockholm. Jajamän.